Vi säger hej och hjärtligt välkomna till det femte programmet i serien Tala till punkt med Sven Melander. En direktsändning på Facebook där ni får möta samtliga av de svenska partiledarna för de svenska 8 stycken riksdagspartierna. Vi ska försöka ta reda på lite om, eller ge en generell bild av vad partiet står för och vad de tycker och tänker i olika frågor. Och dessutom ska vi försöka skrapa på ytan hos människan bakom partiledarrollen och försöka och se vad det är som driver honom eller henne. Motiv, bakgrund, visioner och drömmar. Och med detta sagt så är det dags idag för Vänsterpartiets nyomvalde ordförande Tor Jonas Sjöstedt. Han får väl en applåd. Ja. Tack så mycket. Och sitter ni vid datorn eller mobiltelefonen så kan ni trycka på rätt knapp så kommer det fladdra en massa hjärtan förbi i bilden. Du, jag gjorde research och läste om dig. Du kommer ju från ett högutbildat hem, va? Din pappa var läkare och din mamma var också akademiker. Ja, mamma var läkare. Pappa var ingenjör. Sen blev han lärare så småningom. Sen började du skolan och plötsligt så upptäckte att du kunde inte läsa förrän du var 9 år. Nej, var det en chock för dig och familjen? Ja, så familjen hade nog inte så mycket koll. Men min mamma hade också dyslexi. Och ibland är det ju lite i släkten. Sådär. Ja. Men jag var ganska sen. Och lärarna hade ju heller inte så mycket. Det var ju liksom nivågrupperat. Man satt i 3 grupper i klassrummet. De som kunde läsa bra, de som var på väg att lära sig och så var det vi som inte riktigt fattade vad det handlade om. Sådär, va? Så det var extremt tydligt uppdelat. Och sen, de förstod aldrig det utan rätt som det var så fick jag väl lära mig det där. Men man fick ingen särskild hjälp eller sådär. Och nu tror jag det är mycket bättre i skolan. Men då måste det ha varit ändå lite chockat att bli placerad i den gruppen. Jo, det var det. Och jag flyttade också väldigt mycket när jag var barn. Så att jag bytte skolor flera gånger. Min pappa jobbade på olika såna här pappersbruk och Åtasea och sånt där. Så att det hoppade ju runt lite grann. Men så småningom där någon gång, jag minns faktiskt när jag lärde mig läsa. Jag kommer ihåg exakt hur det var. När jag äntligen liksom kunde läsa en bok. Hur var det exakt? Nej, men det var ju fantastiskt. För att jag tvingade min morsa att läsa Hjortfot, indianbok. Av Ellis, ja just det. Och hon var så otroligt ledsen. Hon sa, nu slutar jag med det här. Och så var jag tvungen liksom. Och till slut så kunde jag kämpa mig igenom den där boken. Och så den här liksom, wow, nu öppnade det sig. Och sen läste jag mer och mer och mer. Jag började läsa dagstidningen och hänga med liksom och sådär. Så det var jättefint. Fast det är lite sent. Ja. Ja. Vidare så läser man om dig så har du en släkt i Italien. Bland annat med en kär morbror som hette Sandro. Just det, ja. Det finns liksom inga spår av italienska. Nej, jag ser inte så italiensk ut. Eller så. Men så här var det. Min mamma var på Liseberg. De bodde i Göteborg med sin stora syster Eva. Och sen gick morsan och fika. Och så när hon sitter där så plötsligt så kommer Eva förbi ömt omslingrad med en ung italiensk vacker yngling. Gick jättefort. Och sen tog det bara en eller ett par dagar så rymde Eva med Sandro på en vespa till Italien. Och mormor tänkte åka efter och hämta oss, men det blev liksom ingenting. Men det blev 11 barn med Sandro och Eva. Och en jättefin familj. Sandro dog här om året. Och de har i sin tur 19 eller 20 barn då. Så jag har 11 kusiner och de är nästan en by uppe på ett berg, liksom min familj där. Så en del av min barndom det var att man åkte tåg till Italien och det var ju så man reste på den tiden. Och så hämtade det är väl så du reser fortfarande? Jag tog det till Italien i somras med mina barn och hälsade på uppe i byn där. Och det har ju varit en otrolig rikedom att ha liksom en stor släkt i Italien och vi umgås jättemycket och så. Men sen var ju de också väldigt röda. De bodde liksom i Italiens rödaste del i Emilien. Om jag minns rätt så hade kommunistpartiet 83% av rösterna i deras kommun. Det var liksom inget snack om vad det var. Men du har inte funderat på att flytta? Nej, nu är det liksom inte så längre. Men det var otroligt välskött. De var otroligt tidiga med förskolor, med kulturgrejer och kooperativ. Kooperativa banker, de liksom löste saker ihop. Så att jag har ett väldigt liksom ljust minne av det. Och på somrarna när man var där så var det stora så här fester för kommunistpartiets tidning som hette La Unita. Och hela
alla var ju där, tusentals människor, och de dansade och de käkade och pratade lite socialism och sådär också då. Men så minns jag att man omringades av bastanta italienska tanter, för jag var blond och hade hår också på huvudet på den tiden, så som omringar, så luggar de en liksom, ja, vilka bella ragazza, så här stor, så här lite skräckblandat så där. Har det präglat dig i din politiska uppfattning? Har det inspirerat dig? Ja, det tror jag att det har gjort, därför att för mig var ju det någonting väldigt positivt, och jag såg också att de gjorde ju någonting. Alltså de skapar ju ett bättre liv där, mycket mer attraktivt än den så kallade kommunismen i Östeuropa. Så var ju det här någonting som var ett folkligt engagemang och demokratiska val. Så för mig var det aldrig, även om min familj inte var röd eller politisk, så var det inget konstigt. Det fanns liksom där i släkten och sådär. Så det har nog betytt ganska mycket för mig egentligen. Det har det gjort. Så är det absolut. Och sen det andra som präglade mig, det var ju att det här med att resa ut i världen, det var liksom, det blev en dröm för mig tidigt. Så att en stor del av min uppväxt innan jag fick barn, vilket jag fick ganska tidigt, då jobbar jag och tågluffa, hoppa av gymnasiet och jobba och reste iväg och sådär. Ja. Men att så, då se den här framgångsrika socialismen eller kommunismen i Italien och sen återvända här och välja en politisk bana hos ett parti som egentligen har haft en väldigt lång ökenvandring, var det aldrig liksom aktuellt att du skulle välja någonting som hade mer chans att få makt? Alltså jag blev ju politiskt aktiv som tonåring. Jag tänkte mig väl inte att jag skulle få politisk makt. Det var liksom inte det som var drivkraften, utan det var ju, ja, dels var jag aktiv i elevkåren på skolan och vi organiserade oss och var massor med musikrörelser. Folk var väldigt, det var ju slut på 70-talet, folk var väldigt vänster, ungdomar och så. Det var det ena. Och sen, jag var någon ganska allvarlig ung pojk. För jag liksom kom ihåg, jag satt och följde hur vietnameserna kickade ut amerikanerna och liksom Afrikas avkolonisering. Jag var ju bara 10 år. Men jag kommer ihåg, liksom, ja, nu tog de dem, liksom, när de tog ambassaden i Saigon. Så på något sätt var det liksom ingen tvekan om att vem sida man var på. Liksom. Och då, ja, då är det klart att jag gick mig i vänster. Ditt hem var radikalt också redan från början? Inte partipolitiskt, men det var ju liksom alltid min pappa och jag. Pappa gick bort ganska tidigt, men vi var aktiva ihop i linje 3 mot kärnkraft. Och jag var 15 år. Och han var otroligt här miljömedveten. Han jobbade på ASEA, men han kunde inte vara kvar där, för de byggde ju kärnkraftverken. Ja, så han liksom hittade ett annat jobb och så. Så det där präglade mig rätt tidigt. Och morsan jobbade ju alltid med människor som hade, hon jobbade mycket med psykiatri och sådär. Så hon har alltid haft ett stort hjärta liksom, att liksom för rättvisa och för folk som inte är födda liksom med guldsked i mun på något sätt, va? Så att det, man fick väl liksom värderingarna, de var liksom där, någon sorts humanism och sådär, men det var ju inte alls, vi pratade inte partipolitik sådär. Om man tittar på din väg så har det varit lite brokig. Du hoppade av gymnasiet 2 gånger. Ja, och jag har fortfarande bara gått 2 år i gymnasiet. Mm. Så att jag tänkte att någon gång så skulle jag vilja plugga. Tänk vad fantastiskt att få läsa litteratur. Och ta studenten. Ja, då har jag kommit på att först måste jag ju ta studenten innan jag får söka in till universitetet. Jag får väl gå komvux eller något. Jag vet inte hur det funkar nu för tiden. Ja, det blir säkert bra. Ja. Sen, du jobbade som montör på Volvo lastvagnar i Umeå. Hur var det? Nej, jag trivdes väldigt bra. Det var 5 år på lastvagnar då. Och jag träffade Helena som jag gifte mig med. Och levde tillsammans med 15 år. Och har en dotter tillsammans. Och hon var från Västerbotten, så att det var rätt naturligt att vi skulle flytta upp, och hon utbildade sig till sjuksköterska och jag fick jobb direkt som stod på banan, helt enkelt monterade lastbilshytter i ett antal år där i Umeå, och trivdes bra. Jag har fortfarande massa vänner som jag träffar när jag kommer upp och känner mig någonstans, även om jag har ju inte den bakgrunden, men jag hamnade där och jag trivdes bra där. Jag gillar det, jag tycker det. Även nu när man lever det här märkliga livet och reser kors och tvärs och har debatter och sitter med Sven Melander och allt sånt där liksom, så känns det som att ja, men jag lärde mig någonting där. Och en sak som jag tycker är viktig, det är liksom respekt för arbetet. Alla de här som går upp 5 på morgonen, cyklar till jobbet, som jobbar och som liksom ser till att det här landet funkar. Det är så otroligt många människor som liksom gör det, som åker till våra sjukhus, till våra bilfabriker, till, som kör de här bussarna liksom och sådär, att det,
Ja, men det är så man bygger ett samhälle, genom att jobba. När man tittar på en del av de andra partiledarna så är det ju ofta nästan rälsartat, alltså deras karriärer. Men tittar man på dig så är det hoppa av gymnasiet och sen var du, jobbade på lastvagnar i Umeå. Sen var du i EU-parlamentet 1995-2006. Sen var du Desperate House Husband i New York. Ja, precis. När din hustru jobbade inom FN. Och då sen så skrev du tre deckare när du satt som EU-parlamentariker. Och sen kommer du i riksdagen och sen plötsligt blir du ordförande. Det är ju liksom inte så här ring. Nej, det är inte spikrat. Har du haft någon aning vad du har velat under åren, eller? Nej, jag har mest velat, kanske. Men det är en klassisk folkpartismann. Ja, nej, det ska, nej, alltså, politiken har på något sätt alltid funnits där. Och även när jag har lämnat den, för det har jag gjort ibland. När jag flyttade till USA och faktiskt också när jag flyttade upp till Umeå och tänkte att nu ska jag inte vara så aktiv och sådär. Så jag har så oerhört svårt att inte göra något. När man ser någonting som man inte tycker om eller någonting som måste förändras, tänker jag att jag måste ju vara med någonstans. Jag måste tillsammans med andra människor förändra. Och då blev det ju metallklubben på fabriken och jag var aktiv i Vänsterpartiet i Umeå. Och jag har alltid känt att jag skulle nog bli ganska frustrerad om jag inte organiserade mig och inte förändrade saker. Jag tycker det finns och man lär sig otroligt mycket på det också. Så det är väl det som har varit drivkraften. Ja. En av våra följare som heter Annika Blom, hon har skickat in ett förslag som alla partiledare har fått, att man en hemläxa att beskriva sitt partis ideologiska hemvist i 20 år. Och du har gjort din läxa, inte? Jag har gjort min läxa, det finns skriftligt här, jag hoppas den blir godkänd. Ja, vad bra. Då får vi göra Vänsterpartiets ideologiska hemvist med 20 år. Då låter den så här. Ekonomin ska vara till för alla, inte bara de rikaste. Vi är feminister och miljökämpar. Vi är Sveriges enda vänsterparti. Var det någon som räknade? Det har du gjort själv. Du kan få den här. Nej, jag litar på dig att det var 20 ord. Va? Efter det så ska du faktiskt få träffa en av dina väljare. Okay. Jag vill börja med att be om ursäkt, Jonas. Alltså att du ska behöva sitta här med denna man. Alltså väljare. Varför envisas du med att kalla mig för väljare? Alltså i det här fallet finns det inget val. Alltså jag älskar Vänsterpartiet och jag har röstat på Vänsterpartiet så länge jag kan. Du kan inte komma här och kalla mig för väljare. Du är ju falsk, Sven Melander, falsk som vatten. För det är usch, säger jag. Jag har röstat på Vänsterpartiet så länge jag kan minnas. Jag röstade på er faktiskt redan innan ni var Vänsterpartiet. Jag röstade på Sveriges socialdemokratiska vänsterparti. Jag röstade på Sveriges kommunistiska parti och Vänsterpartiet kommunisterna. Men ni kan byta namn till vad som helst. Jag kommer ändå rösta på er, kan jag säga. Feministiskt initiativ till exempel. Alltså jag älskar verkligen Vänsterpartiet. Och för mig har det blivit något som skulle vara nästan som en tradition att rösta på Vänsterpartiet. Alltså alla talar om KD som traditionalisterna, men Vänsterpartiet är ju de riktiga traditionalisterna. Jag var förstås på kongressen här nyligen och det kändes så tryggt. Det är så tryggt med Vänsterpartiet. Jag ser inga förändringar förutom namnet då ibland. Men det är samma frågor som ältas och ältas om igen och det älskar jag. Jag är född i Älta för övrigt. Det här med 6 timmars arbetsdag till exempel. Jag tycker det är så underbart att det ältas. Och det kommer ju att förverkligas under nästa mandatperiod under nästa mandatperiod. Och jag älskar dig Jonas Sjöstedt för att du orkar säga det här år ut och år in. Vänsterpartiet föregår ju själva med gott exempel för övrigt. Rosanna Dinamarkas arbetstid har ju förkortats avsevärt till exempel. Klimatet är ju en annan fråga som ni enträget pratar om. Man kunde ju tro att Miljöpartiet är miljöparti, men Miljöpartiet är ju inte så mycket miljöparti, för medan Fridolin bara pratar om klimatet så är det ju Vänsterpartiet som verkligen vill ha nollutsläpp och grön investeringsbank och stoppa fossil för bilar. Hur du sen är med klimatet i partiet är ju en öppen fråga däremot, det får man ju ändå säga. Man kunde ju ifrågasätta arbetsmiljön lite. Men Jonas Sjöstedt har sagt att det är mycket högt i tak
i Vänsterpartiet. Exakt hur högt i tak, det vet jag inte. Och kanske inte att det ska vara för högt i tak. Men jag menar, sänka vinsttaken är ju en väldigt viktig fråga för oss vänsterpartister. Det är det verkligen. Och om, jag kan ju säga så här, om Vänsterpartiet får större inflytande i regeringen, kommer man verka för att ta från överklassen och ge till underklassen. Men eftersom nu överklassen i ärligt talat inte är så stor, så blir det inte så mycket att dela på för underklassen. Därför är mitt förslag att Vänsterpartiet under en 10-årsperiod fördubblar överklassen istället. Det kan bli lite problematiskt med fördelningen då, eftersom man kanske inte vill ha någon underklass, men jag överlåter det till dig och reda ut det där. Och till sist kanske jag bara skulle vilja säga en sak, att det är att Vänsterpartiets största problem för att vinna röster är nog kanske den gigantiska, stressade, nyrika medelklassen som ju har tvingat ut Socialdemokraterna högerut. För Vänsterpartiet är ju numera de riktiga Socialdemokraterna. Det är väl ingen, det är väl, ja, jag kan tänka mig det är därför som Socialdemokraterna inte vill samarbeta för mycket med Vänsterpartiet. Det skulle bli smärtsamt för Socialdemokraterna att bli påminda om vad de fortfarande kunde ha varit om de fortfarande var socialdemokrater. Ja, nu orkar jag inte längre faktiskt med det här resonemanget, tror jag. Nu går jag, och för er som tittar kommer jag att gå ut till höger, men det är mitt vänster. Ja, vi säger tack till Andreas T. Olsson, som ni normalt sett ser på Dramaten, eller just nu tillsammans med Henrik Dorsin på Oscarsteatern. Nu har vi kommit fram till någonting som vi kallar för, och nu ska jag ha min lilla låda, obekväma kvarten. Och då låter det så här. Hur många tyckte att det var löjligt? Nej, det var inte så många. Det var bara du. Ja. Och det är där jag på ett oförskämt men charmigt och inställsamt sätt ställer de frågor som du absolut inte vill svara på. Apropå Rosanna Dinamarca som nu hoppar av, är det ingen jävla ordning i partiet? Jo, det skulle jag vilja säga att det är. Men samtidigt är det så här att man är inte politiker på livstid, utan man sitter i riksdagen och i partiledningen ett antal år. Rosanna har varit med ganska länge, längre än vad jag har varit, 15 år i riksdagen och 10 år i partiledningen. Och en dag kommer det väl en morgon när man vaknar och tänker att nej, jag kanske ska göra någonting annat också. Men det verkar som mest att hon tänkte på att det är en väldigt toppstyrning i partiet. Ja. Jag tycker att vi är ett av de mest öppna partier. Jag tänker på det ibland, och så när jag ser på andra partier där partiledningen verkligen bestämmer och liksom man vet hur det kommer att gå på kongresserna. Det vet vi aldrig riktigt i Vänsterpartiet när vi åker på kongress. Därför att det är medlemmarna som beslutar. När vi kom dit i fredags så hade vi en valplattform, och därifrån i söndags hade vi en annan. Vad var de stora överraskningarna på kongressen, om vi nu börjar med det? Det ena är att det blev en strid om att det fanns en falang som ville låna upp hundratals miljarder kronor för infrastruktursatsningar och så vidare. Mm. Och sen hade ni också en strid, och den vann ju partistyrelsen. Men sen förlorade ni det mot en falang som vill att man markerar etniciteten på invandrare. Nej, alltså det man ville ha, det är att man vill ha bättre data om hur Sverige ser ut, och de kallar det för jämlikhetsdata. Vi vet otroligt mycket, exempel hur mycket tjänar män och kvinnor, hur mycket ser åldersgrupper ut och sånt där. Men när man kommer till andra diskrimineringsgrunder så har vi ganska lite kunskap. Men vi vet att det finns mycket rasism, vi vet att det finns mycket hat mot muslimer och mot judar, att det finns diskriminering på arbetsmarknaden. Så många länder, de försöker liksom mäta det där. Och då handlar det inte om att ha ett register, utan det handlar om att ha anonyma uppgifter som man liksom försöker skatta de där sakerna. Och det var det man liksom ville ha för att lättare kunna bekämpa diskriminering och sånt. Enligt SCB så är det alltså, har man inte tillstånd att göra sådana? Nej, alltså skulle man ha ett register, då ska man inte få göra det. För det ska vi inte ha på det sättet. Men man kan ju mäta det anonymt. Och det är det som de flesta länder gör också. Och då får man hålla sig inom de väldigt bra lagar vi har på området. I en opinionsundersökning som institutet har gjort så har man mätt svenskarnas rädsla för Ryssland oavsett partisympatier. Och det är två partier som skiljer sig från de övriga, alltså inte oavsett parti utan och så vidare. Och det är Vänsterpartiet och Sverigedemokraterna som är betydligt positiva mot Ryssland. Finns det fortfarande en vurm för gamla Sovjetunionen i partiet? Nej, det stöter jag aldrig på.
Däremot så är det nog färre vänsterpartister som tror att Ryssland kommer att anfalla Sverige. Alltså att man upplever inget sådär akut krigshot på det sättet. Ryssland är ju, Putin har ju en sorts reaktionär högerregering där. Liksom man har liksom nationalistisk, kvinnofientlig, allt det liksom som vi förknippar med en reaktionär höger. Och det är jättefarligt för Ryssland. Alltså Ryssland får väldigt illa under styre. Livsfarligt för Ukraina och Georgien som har varit invaderade, folkrättsvidrigt och så. Tagit bitar av Krim och sådär. Eller hela Krim har han tagit till och med. Men jag tror inte att vi lever runt akut krigshot i Sverige. Däremot så måste vi ha ett försvar och liksom måste finnas liksom en beredskap och sådär. Men jag tycker inte att det där är liksom realistiskt. Det är inte sannolikt helt enkelt att det skulle ske. Och det tror jag är viktigt att ha lite is i magen. Därför att bakom det där krigshotet så finns det ofta någonting annat man vill uppnå. Det är att Sverige ska gå med i NATO. Och det är en väldigt dålig idé. Då kanske man ökar spänningen. Plus är man med i samma militärallians som Erdogan i Turkiet som nu bombar för fullt. De kurder som faktiskt besegrade IS. Mycket dålig idé att vara med den alliansen. Jag tycker vi ska vara emot kärnvapen och ha en egen röst och sådär. Och egentligen tycker jag att mycket av den där debatten bakom det döljer sig liksom tanken att ja, men då ska vi gå med i NATO istället. Men är det så att Vänsterpartiet har famlat lite under åren här? För utrikespolitiskt sett har det varit tidigare, man har varit mot EU och mot USA. Mm. Och sen har man förhållit sig någorlunda neutral till öststaterna eller till och med omhullat öststaterna. Och nu har det ju skett, alltså det som har skett efter 89 är en total omvandling av hela det geopolitiska spelet. Ju. Det vi ser är ju en ny typ av kan man säga, auktoritära styren som ofta är nationalistiska. Om man ser på Ryssland och Turkiet är ganska lika varandra. De har sina likheter med Trump också. Ser man på de här som styr i Ungern och Polen så har vi liksom en våg av, så här, ofta är cocktailen främlingsfrihet, reaktionärt socialt, kvinnofientligt, abortförbud, liksom den sortens saker, och så nationalistiskt. Och det är ju som jag ser det motsatsen till det som vänstern står för. Och det gör att den här liksom gamla kartan, öst-väst och sådär, den är ju inte lätt, och det går inte liksom bara att sätta ner den och tro att det fungerar idag. Jag tror att man får tänka att det är ganska nytt. Liksom att man får se världen för vad den är på ett annat sätt. Tycker du att vi är förvirrade i Sverige inför den nya bilden? Ibland är det så att man använder liksom de gamla sättet att läsa världen. Då kan det bli väldigt fel, tror jag, när man gör det. Jag tycker att Sverige är ju på ett sätt ett ovanligt land. Därför att vi är ovanligt feministiska. Vi är väldigt sekulära, vi har lite religiöst inflytande i politiken och det tycker jag i grunden är väldigt bra. Och det gör att det här blir väldigt främmande för oss. Men jag tror att det är liksom, vi har gjort en lång resa och det är allt väsentligt en bra resa. Man tar synen på alltså transpersoner eller homosexuella eller så. Så det har ju varit en frihetsresa som vi har gjort. Men det har ju också gjort att vi är ganska annorlunda i många länder. Men i allt väsentligt på ett bra sätt på det viset då. Och då krockar det ju väldigt liksom såna otroligt reaktionära länder liksom. Mm. Ni är naturligtvis mot alla former av hedersförtryck. Men när det gäller hedersförtryck i svenska förorter så verkar partiet ha problem med det. Nej, det tycker jag inte. Jag tycker vi är extremt tydliga och har varit under många år. Vi var till exempel det enda partiet i riksdagen som röstade för ett totalförbud mot barnäktenskap. Alla andra vill ha någon sorts undantag. Och i Sverige så ska inga barn giftas bort. Det ska inte ske i Sverige. Och vi har varit väldigt aktiva att se till att det kommer mer pengar till kvinnojourerna till exempel. Ofta är det de som jobbar direkt med de tjejer som utsätts för hedersförtrycket. Oftast är det tjejer, även om det finns exempel på killar också. Så jag tycker, när jag kommer ut och träffar de kvinnojourer till exempel, som jobbar här. När vi har suttit och pratat om hur det här fungerar och vad vi kan göra och behov av skyddade boenden och vad det är. Så är det snarare regeln undantag att man kommer fram och säger att jag röstar ju på Vänsterpartiet eller jag är ju partimedlem. Och jag tycker att det är självklart där vi ska vara. Och i Sverige då gäller svenska lagen lika för alla. Man kan aldrig vara liksom en relativist som säger att vi har olika lagar för olika grupper. Nej, lagen lika för alla. Men din partikamrat Amineh Kakabaveh, hon har ju inte, delar inte din åsikt och hon har ju varit väldigt kritisk mot partiet just när det gäller det här. Ja, fast det har varit en del olika meningar runt henne. Som jag ser har i huvudsak handlat om andra saker. Att man ska bekämpa hedersvåld, det tycker jag är helt självklart. Och jag tycker att man från höger till vänster i Sverige ska vara lite självkritisk, för vi har inte gjort tillräckligt.
och att vi måste göra mer framöver. Du gick med i kommunistisk ungdom när du var 13 år. Vad var det i den kommunistiska ideologin som lockade dig? Det finns några liksom... Den var ju om där, men det var ju liksom, det var ju inte så att det var älskad av de flesta, utan nej, det fanns ju otrolig kritik mot... Samtidigt så var, och nu blir det en lite historia så här, va, men det parti som jag gick med i, det var inte ett sovjetparti, utan det var ett parti som kritiserade inmarschen i Tjeckoslovakien. Jag själv gick i demonstrationståg mot Sovjets inmarsch i Afghanistan, och det var liksom självklart att vi skulle stå för en demokratisk socialism. Det var liksom... För mig har det varit så hela vägen. Och det finns ju liksom några centrala värden i det. Hela tanken om jämlikhet och rättvisa, om att samhällen som har för stora ekonomiska klyftor, de mår ganska dåligt till slut. Och att det är i samhällen där alla har någorlunda likartade möjligheter som människor också är friare. Som man liksom kan förverkliga det man vill. Och jag tycker att det är en sorts... Alltså, allt var ju inte bättre på 80-talet, ska man inte inbilla sig. Sverige har ju förändrats på många sätt. Och ser man på vilka frisyrer vi hade och så här, så definitivt det varit en bra utveckling och så där sedan 80-talet. Men Sverige var ett unikt jämlikt land. Vi var det. Det var helt självklart när jag gick i skolan i Vänersborg att alltså, direktörens barn från pappersbruket gick i samma klass som arbetarens barn. Och man liksom gick på skamma skoldanser och man blev kära i varann och man liksom lärde känna varandra. Och så nu när mina barn går i skolan här i Stockholm, så ska jag ju välja då för dem. Och jag vet att det där valet, nu går mina barn närmsta kommunala skolan, och det är en jättefin skola, va? Det avgör deras framtid. Och jag vet att de föräldrar som är så där aktiva och satt barnen i skolan långt före, de får gå in jättebra skola och med väldigt få barn som har problem, och de andra blir på något sätt över. Och för mig är det en stor sorg att Sverige liksom, vi var ju väldigt jämlika. Och det var inte så att det liksom alla vårdcentralerna låg i den rika stadsdelen, utan man försökte bygga upp det för alla. Och det fanns stelheter och sånt där, men själva grundtanken där, det höll ju ihop samhället. Det gjorde ju att människor som förut inte hade haft möjligheter fick det. Vems fel är allt det här? Ja, borgerligheten har alltid drivit på. Att sälja ut, att privatisera, att sänka skatten för de rikaste, att försvaga fackföreningar. Varför har inte arbetarrörelsen haft kraften att stå emot då? Jag upplever ju också att Socialdemokraterna har rört sig in mot mitten på något sätt. Nu kallar de sig ett mittenparti också. Och att de själva i många kommuner bidrog till det här. Sålde ut allmännyttan och tyckte att det var väl lite fränt att ta in lite privata aktörer. Och så såg man inte liksom vad som hände för någonting. Och när den här debatten började om privatiseringar och vinst i välfärden, som vi var väldigt drivande i, så var det liksom motreaktionen på det där. Att vi ska faktiskt ha en skola som är lika bra för alla barn. Det måste vara så att man kunde lita på sjukvård och äldreomsorg. Det där ska vi göra ihop då. Och jag tycker att det är en sund reaktion. Det handlar på något sätt om, för vi påverkar också hur vi tänker. När jag ska välja skola åt mina barn, då är det så liksom att då är det upp till mig att se till att de får en bra utbildning. Och är inte skolan bra, då ska jag liksom gå upp till rektorn, klappa skolpengen i skrivbord och säga att nu går jag med mina barn till en annan skola. Och så lämnar jag er. Jag tycker att det ska vara liksom att vi ska gemensamt se till att alla skolor är bra skolor. För vi vet att det finns några som blir förlorarna i det här idag. Och ja, där någonstans. Under 90-talets stora nedskärningar så kan man säga att missnöjda socialdemokrater vandrade till vänster. Och numera så verkar det som missnöjda socialdemokrater, de vandrar till höger, vandrar till Sverigedemokraterna. Så är det. Sverigedemokraterna tar ju väljare framförallt från Moderaterna och från Socialdemokraterna. Oftast på misstänksamhet mot invandring eller liksom svartmålande av invandrare, ska jag säga, många gånger också. Och jag tror att den enda kraft, den enda vision som kan göra någonting åt det är om liksom arbetarrörelsen återvinner sitt självförtroende och säger att vi ska göra Sverige till världens mest jämlika land igen. Och vi har en politik för att göra det. För att bygga hyreslägenheter som man har råd i och bo i. För att se till att städerna inte är så otroligt uppdelade som de är i olika stadsdelar. För att se till att välfärden funkar. Att jobben är trygga så att man vet att man har kvar dem. Jag tror att liksom, det måste finnas en motbild till deras liksom rädsla. För att man ska liksom kunna locka människor till det. Och jag tror inte att man kan göra det. Jag beskrev det på kongressen som att valrörelsen ser ut som att bli som att Moderaterna och Socialdemokraterna har varsin bingobricka.
Och där ska man pricka in liksom hårdare tag, stenhård mot asylsökande, kanske militära förorterna. Alltså, men den som röstar bingo, den som ropar bingo först, det blir ju Jimmie Åkesson. För han kommer alltid vara bättre på att spela det spelet. Och arbetarrörelsen måste stå för någonting mer. Någonting liksom större än att anpassa sig till det. Och idag så är det Vänsterpartiets roll att göra det. Vi är det enda Vänsterpartiet idag. Ni har ju haft ett begränsat inflytande nu under den här mandatperioden. Finns det risk att ni tappar allt inflytande efter valet? Ja, det är ju väljarna som avgör, och så ska det vara. Och det är ju så, jag tycker det är så kul, därför att när regeringens liksom ministrar får frågor, vad har ni gjort som är riktigt bra? Då tar de ofta upp sen saker som att, ja men nu har vi gjort det bättre för ensamstående föräldrar, vi har tagit bort avgifter för de äldsta i sjukvården, eller det finns fria glasögon för barn, satsat på fritids. Och så brukar jag liksom sitta och pricka av, ja men det förhandlar vi ju fram mot dem. Det var ju Ola Andersson som drev igenom, och där fick vi kämpa för att få dem att gå med på det. Det är liksom som att de måste ha hjälp för att det ska bli någon vänsterpolitik och att det ska bli någon jämlikhet. Och den enda liksom hjälpen som finns att tillgå i det där, det är Vänsterpartiet. Vi har fått igenom ungefär 80 reformer, och många av dem är viktiga för människor. Att det förändrar välfärden, och att det liksom, jag tycker också viktigt att visa att vi är ett så otroligt rikt land, och det finns så superrika människor i Sverige. Vi har råd att ha ett samhälle som håller samman, som har en bra välfärd, och där liksom ingen pensionär ska sitta liksom och ha ångest över att inte kunna betala den där räkningen eller köpa presenter till barnbarnen eller så. Det är väl slut på de obekväma frågorna. Då brukar du dela ut en liten present, gör vi inte det? Jo, den är här. Här får du den. Varsågod, det är en vacker bild på mig. Ja, det var inte illa. Bara en sån sak. Sen är det en kokbok som heter Upp i vikt. Jag vet inte om du behöver den. Ja, ju lite. Ja, just det. Titta, bara en sån sak. Ja. Nu kommer vi till det som kallas för flanellografen. Det är ett modernt program det här, du. Vi påminner om när jag gick i skolan, då blev man på med mänglärare på sådana här. Ja, så gjorde man det. Mänglärare har man väl släppt, va? Ja, jag tror man släppte det ganska snabbt. Det här är väldigt kladdigt att hålla på med det. Ja. Här är 9 stycken ämnen, ämnesområden. Just du ska det. Rangordna dem inför valet efter viktighetsgrad. Har du ett 10:e så får du gärna fylla i det också. Jag har ett 10:e faktiskt. Då har du en blank här. Jag tror jag börjar med den. Då får du börja med den, säger jag. Sen ska vi sätta upp de här. Ska vi prata om det? Då sätter jag mitt eget ämne överst, och det är jämlikhet. Allra överst hamnar jämlikhet. Och det handlar ju om vilken sorts... Det är lite av det du har pratat om ja, nu. Det är precis det. Innan. Och för mig hänger det där ihop med de andra sakerna. Att ska det här landet liksom funka och ge chans åt alla, då kan vi inte ha några miljardärer som sticker iväg och blir rikare och rikare, samtidigt som många har bara tillfälliga arbeten, eller pensionärerna har för låga pensioner eller annat också. Det är liksom Sveriges ödesfråga om det håller ihop eller inte. Och egentligen så tycker jag att mycket av de här andra sakerna, det hänger ihop med det. Och jag har varit inne på skola och utbildning lite grann. Jag brukar lägga in brasklappen sist. Du kan lägga in brasklappen först. Och det är så att vi är naturligtvis medvetna om att alla de här ämnena är väldigt, väldigt viktiga. Så det här är liksom också kanske lite lek också. Mm. Men det är rätt så kul att säga nu, prioriteringen. Ja. Ja. Men alltså, ha en bra förskola och skola. Och att se till att alla barn får tillgång till bra utbildning. Det är ju liksom så grundläggande i ett jämlikt samhälle. Och det är inte så idag. Alltså det är inte så idag. Utan idag är det avgörande vilken skola ditt barn får gå i. Om det får en bra utbildning eller inte. Och så ska du ha tur då så att det inte blir som i Hammarby Sjöstad. Att Academedia lägger ner den skolan. För att de tjänar mer pengar någon annanstans. Och det är så orimligt att man har skolor för kapitalplacerares skull. Skolan är till för eleverna. Och då måste liksom personal och elever ha det bra. Sjukvården skulle jag säga som tvåa. Trea blir det ju. Och det var dålig mat. Ja, ta med hand här. Jag tänker, ska man bygga ett jämlikt samhälle, då är liksom utbildning och skola, det är ju grunden. Men sjukvården, där ser vi liksom hur det brister idag. Mycket svensk sjukvård är jättebra, men brist på förlossningsplatser i Stockholm, BB Sollefteå läggs ner av besparingsskäl. Köer, Nya Karolinska är väl det största liksom fiaskot sen Vasaskeppet, eller kanske ännu värre liksom
borgerliga landstingspolitikerna ger varandra konsultuppdrag och vad de håller på med. Jag tror att man löser bara det. Alltså grundproblemet för svensk sjukvård, det är många saker, men det är att ge de som jobbar där bra arbetsvillkor och vettigt betalt. Det är liksom nyckeln. Så att människor vill arbeta i sjukvården och att inte sälja ut den och stycka upp den utan fördela den efter behov. Miljöfrågorna. Klimatfrågan är ju den absolut största. Och vi står inför en ganska dramatisk liksom, förändring i hur vi lever och så. Till det bättre till väldigt stor del. Men det finns också en del saker som man måste ha modet att säga. Till exempel att vi kommer inte kunna flyga som vi gör idag. Vi måste också minska köttkonsumtionen lite grann. Det är så. Om vi ska fixa de där grejerna. Nu ska vi se. Arbetsmarknaden. Vilket drabbar det värst? Att inte flyga eller att inte äta kött? Alltså, köttet är ju en vanegrej. Och vi äter ju mer och mer kött. Och det är ju inte så bra för hälsan heller. Så att det mår man nog mest bra av att dra det på. Jag tänker inte kanske bli vegetarian, men jag vill äta bra kött och mindre. Ja. Flyga är ju ett problem att järnvägen är så pass... Alltså den behöver ju rustas upp. Vi behöver ju snabbtåg och mycket annat också. Och billigare. Precis. Man skulle ju ta den där flygskatten och sänka priserna på tåget. Med. Arbetsmarknaden. Det är två grejer som vi måste fixa på svensk arbetsmarknad framförallt. Det ena är att de som är arbetslösa idag, de har ingen eller fel utbildning. Det är för det mesta förklaringen. Och att ge dem en bra utbildning. Och det behöver inte vara en akademisk utbildning alltid. Det kan vara, alltså det fattas svetsare och undersköterskor och massa fina jobb där vi behöver människor som arbetar. Det andra är att det är en sån otrygghet på arbetsmarknaden. Inte minst ungdomar, de har liksom inte fasta jobb utan de hoppar runt. Och har man inte fast jobb då är det svårt att få bostad, hyreskontrakt eller få ett banklån och planera sitt liv överhuvudtaget. Nu ska vi se. Det har väl äldreomsorg. Känns som en viktigt område. Och det är ju flera delar. Det är att ha en bra hemtjänst så att man kan bo kvar hemma. Och sen att ha äldreboenden som är riktigt fina. Och liksom att det funkar. Och det finns jättemycket bra. Men jag tror att man måste ta bort hela vinstjakten och marknadstänkandet. Och liksom. Så där är äldreomsorgen. Vi har pensionerna. Många har fina, bra pensioner och kan leva gott, men hundratusentals, framförallt kvinnor, klarar sig knappt på sina pensioner. Och vi behöver ett nytt pensionssystem. Vi behöver verkligen det. Och även om många kommer att kunna jobba längre, för det, och det är bra att man kan göra det, och det krävs nog för att betala pensionssystemet. Så den som är utsliten när man är 61, den måste också kunna gå i pension. Det är viktigt. Sen polis och brottslighet. Och det är ju flera delar i det här. Vi har ju varit med och satsat en hel del på polisen tillsammans med regeringen i budgeten. Och det tycker jag är nödvändigt. Vi måste ha en polis som är tillräckligt många, som är välutbildade och som inte låter narkotikahandel eller grov kriminalitet ta över. Det är lite nytt för Vänsterpartiet det här att prata poliser. Ja, vi gick ut för så här 3 år sedan och så krävde fler poliser. Då var det någon som hajade till. Men vi hade liksom satt oss ner och tittat hur det ser ut. Va? Och så ser man, nej, vi har för få poliser i Sverige. Och de har också ett väldigt svår uppgift. Samtidigt tycker jag att mycket av den här debatten om brottslighet, och vi har ju de här förfärliga skjutningarna, det här grova våldet också som vi måste knäcka, det är för förenklat. Därför att även om vi nu öser på med fler poliser, och där verkar partierna vara ganska överens, så kommer man inte att lyckas med det här om man inte gör någonting åt ojämlikheten. Därför att det är ingen slump. Kolla vilka stadsdelar som det skjuts i. Det är där inkomsten är låga, trångboddheten är stor, där skolan ofta har lagt ner eller dåliga eller flyttat eller så. Och polisen måste ju ha ett starkt samhälle runt omkring sig. Socialtjänst, avhopparverksamhet, om de ska kunna lyckas. Annars kan de bara vara ute liksom och ta symptomen egentligen. Då. Så där önskar jag att det var lite mer... Ja, att man tänkte lite längre. Integration och invandring. Invandringen tycker jag några saker är viktigare. Sverige ska inte vara ett land som splittrar familjer. Ni hittills i alla fall är det helt unikt att ha det så långt ner. Den brukar ju... Ja, men det finns ju problem. Det gör det. Jag tycker vi ska inte splittra familjer i Sverige. Jag gillar inte de här tillfälliga uppehållstillstånden. De är dåliga för mig att människor ska kunna liksom komma igång. Och men vad är det viktigaste för att skapa integration? Löfven säger jobb, jobb, jobb. Är det som är lösningen på allting? Alltså jobb är
avgör jobb och svenska kunskaper. Det är ju otroligt viktigt. Man liksom, kan man inte prata språket i landet, har man inte ett arbete, då är det jättesvårt. Men om man tittar på uppdelningen av våra städer och stadsdelarna och att människor bor så... idag gick jag från Midsommarkransen där jag bor ute i Skärholmen där jag ofta går och handlar. Man liksom ser ju hur Sverige förändras. Mälarhöjden, Sätra, ja, inkomsterna faller och stiger och medellivslängden och så. Och där inkomsterna är låga, där bor många med utländsk bakgrund. Det handlar också om jämlikhet. Alltså ett samhälle som är otroligt ojämlikt, då har du liksom segregering i Danderyd med en sorts människor, men också segregering i Vårby gård med låginkomsttagare. Det är det som styr det här. Och man måste liksom se att det finns klass i det här. En stor del av svenska arbetarklassen idag, de har rötter i andra länder. De kör våra bussar, våra tunnelbanor, jobbar på våra sjukhus. Det handlar liksom om löner att leva på, bra skolor, bostäder som man har råd med. Och det är liksom så lätt att sitta och peka finger åt. Men det är ju skillnad. Jag menar, på den tiden vi hade en traditionell svensk född arbetarklass så hade de ju ett eget parti. Ja. Och idag är de, som du säger, väldigt många med rötter i utlandet. Och det är väl inget parti som egentligen bryr sig om dem. Men alltså ser man, jag menar att vi gör det. Och ser man på vem röstar invandrararbetarna på, så att säga. Mm. Och ut till de delar av Stockholm till exempel där man bor. Ja, det är ju Socialdemokraterna och Vänsterpartiet som vinner de valen med hästlängder. Och det är ingen slump. Därför att man ser väl vem sida man står på. Det tragedin är att många inte röstar. Att man liksom har gett upp tanken på att politiken kan förändra. Hur ska man få dem att rösta då? Genom organisering där de bor. Genom att finnas i deras... Alltså säljer man ut deras bostäder, då ska man organisera sig för att det inte ska bli så. Lägger man ner skolan, då ska man kämpa för att den finns kvar. Då man liksom måste bevisa det mellan valen. Och sen tänker jag att om man har ett riktigt bra land, och det har vi i grunden i Sverige, så är det alltid värt att försvara. Mm. Där nere. Ja. Okej, okay, ja. Så här ser det alltså ut. Och tack så hemskt mycket för det. Jag lämnar tillbaka flanellografen. Då är det sagt, vi har lite följarfrågor. Det är väl så här, de som har följt oss på Facebook har skickat in lite frågor. Och då har vi en fråga. Anders Kroner en fråga. Varför ska vi ta emot människor som varken kan styrka sin ålder eller identitet? Ja, det är ju så att människor som flyr kan inte alltid få ett pass. Alltså är det så att man riskerar att torteras av den syriska regimen som är helt förfärlig, då går man inte till polisen och ber att få ut ett syriskt pass och sen åker man iväg. Det funkar liksom inte så. Man vandrar om natten över bergen till Libanon. Och där är de flesta fast fortfarande. Så att liksom, är man afghansk flykting i Iran, det är inte så att Iran bjuder en på en fin identitetshandling alltid. Liksom och så. Eller man kanske inte alltid ens vet exakt när man är född. Det är liksom den världen som vi lever i. Och då måste man försöka styrka det så gott man kan. Och ibland måste man också undersöka och uppskatta åldern. Men då måste vara säkra åldersbedömningar, inte godtyckliga. Är vi naiva när vi, delvis när vi tar emot människor? Det finns ju ändå så här, man köper sin berättelse av människosmugglare och så vidare. Alltså det här är ju en miljardindustri, att smuggla människor från Nordafrika eller från Mellersta Östern till industriländerna i Västeuropa. Det är ju en miljardindustri därför att det inte finns lagliga vägar att söka asyl på. Då blir det en miljardindustri. Men självklart måste man pröva. Det kan inte vara så att var och en som kommer till Sverige kan slå sig ner här. Alltså den världen lever inte, och därför är vi för en reglerad invandring med en asylprövning. Har man skäl att frukta för sitt liv eller förföljelse, då får man asyl. Har man inte det, så får man återvända till det land som man kommer ifrån. Så tycker vi att asylpolitiken ska fungera. Men vi tycker att den som har den här fruktan för sitt liv ska få en möjlighet att stanna i Sverige. Och just nu är liksom alla liksom talar om att det är bara fusk och de är för många och sådär. Jag tänker liksom säga emot det lite grann. Tänk så otroligt många människor som har fått en fristad i Sverige. Så många som flydde från kuppen i Chile som hamnar här. Ta hur många som kom från fascismen i Spanien och hamnade här. Eller från fascismen i Turkiet. Eller för den delen från Tjeckoslovakien eller Ungern. De är liksom en självklar del av Sverige. 100 000 bosnier kom på ett år. Alltså jag är stolt.
Jag är stolt över att vi har tagit emot dem. Jag är stolt över att de är en del av Sverige. Och jag tycker att även om det finns massor med problem, så tycker jag att det gör vårt land rikare. Jag tycker det. Britt Bertolani, hon undrar om hashtag MeToo främst är en köns- eller en maktfråga. Ja, det är en kombination. Det handlar om mäns makt över kvinnor. Det är ju det. Och det är män med makt som står för de här sexuella övergreppen och sexuella ofredanden och sånt också. Jag tycker det är så tydligt. Det är ingen... Alltså det handlar ju om en maktordning där män står över kvinnor. Och det finns ju ett mönster, till exempel teatern, massa osäkra anställningar, mycket MeToo-berättelser, restaurangbranschen, fullt med hierarkier, också med osäkra jobb och ganska mycket av det här också. Ja. Och jag tror att man behöver, dels behöver man ju liksom få fram de här berättelserna, man behöver skärpa lagar, man måste ändra attityder. Man måste också göra såna grejer som att folk har fasta jobb, som att man vågar säga ifrån och vara med i en fackförening och liksom stå upp för sig själva. Det verkar som Feministiskt initiativ tar röster från er. Kristina Larsson undrar om Fi är den nya fienden. Nej, jag har svårt att se Fi som fienden eller som ett hot. Däremot så tycker jag att Vänsterpartiet är ett mycket bättre alternativ förstås. Att vi är både ett vänsterparti och ett feministiskt parti. Just nu så ser jag ärligt talat inte så mycket av Fi. De är det största parti i Midsommarkransen, är de inte det? De var det, får se hur det blir nästa val. Magnus Jonasson frågar, vilken annan partiledare är lättast respektive svårast att debattera med? Ulf Kristersson är svår, därför att han är så undanglidande tycker jag. Jag tror att han är så moderat. Ja, det är också för att han är så moderat. Ja. Men han, jag tycker att han är svår att få grepp om lite grann. Att han tar ett steg till sidan liksom och sådär. Den som jag tycker är det roligaste att debattera med, det är faktiskt Annie Lööf. Och vi möts ganska ofta. Vi brukar åka runt i Sverige, ofta på högskolor eller på kvällsmöten och sådär. Det kommer jättemycket folk. Och vi har två regler. Det ena är att vi aldrig försöker missuppfatta varandra. Vi försöker begripa varandras argument och inte liksom argumentera mot någonting som inte stämmer, som det tyvärr ofta är i politiken. Och det andra att vi avbryter aldrig varandra, utan vi ska liksom ha en riktig politisk debatt. Och jag tror att det är det som gör att det kommer så otroligt mycket folk till de där debatterna. Och även om vi tycker olika om nästan allt, så har jag en väldig respekt för henne, och jag tar gärna en kopp kaffe med henne efteråt också. Tror du att du är populär bland de andra partiledarna? Jag känner inte att jag har dålig relation till Ebba, honom. Ebba Busch Thor, hon var här över kvällen. Hon sa det att du var onödigt sympatisk. Ja. Nej, men jag har aldrig förstått den där grejen att man ska tycka illa om du folk. Du tänker inte återgälda denna... Jo, nej, men jag har inget emot... Jag har tagit hand om hennes barn någon gång när hon var med i debatt och sådär. Men jag har inte förstått den där grejen att man ska liksom... Man kan inte uppskatta en person för att den är moderat. Det blir nästan lite barnsligt på något sätt. Om man inte kan liksom uppskatta en person även om man har olika politiska värderingar. Mm. Jag möts ju själv av det som vänsterpartist ibland. Vänsterpartist kan känna så här. Ja, men kom igen. Liksom, någonstans är man människor. Man kan prata med varandra i alla fall. Liksom. Vi har kommit till det avsnitt som görs av branschorganisationen Svenskt Vatten. Mm. Hur ser vi till att vi alltid har tillgång till rent vatten? Är vi säkra mot olyckor och attacker? Nej, alltså det där är en stor fråga. Dels har vi haft grundvattenbrist i stora delar av Sverige, och det hänger upp med klimatförändringarna. Så klimatförändringarna är det stora hotet. Och sen får vi inte förstöra vårt eget vatten. Och en vattenfråga jag har jobbat jättemycket med, eller mycket med de senaste åren, och det är att Sverige har en helt unik stor vattentäkt av glänsande kvalitet, och det är Vättern. Så nu försörjer liksom hela området runt omkring. Kanske i framtiden kommer att ta vatten från Vättern till Mälardalen också. Och det är så idiotiskt, så att där har liksom ett gruvföretag mutat in ett område med mycket miljöfarlig liksom verksamhet precis på gränsen till avrinningsområdet mot Vättern. Helt oförsvarligt. Ett oljebolag ville borra efter fossilgas i Vättern. Mycket dålig idé. Och försvaret har fått tillstånd att kraftigt öka skjutövningarna över Vättern. Så man sprutar ut tungmetaller och jasplanen flyger och vrålar fram däröver. De kan ju öva någon annanstans, de måste ju öva, men inte just över Vättern. Det finns till och med områden i Vättern som är så skyddade att man inte får meta, men man får skjuta granater i vattnet, får försvaret göra, för de har liksom sån... Och att skydda
det här vattnet som Vättern är och andra, det tycker jag är så viktigt. Det måste gå före de här gruvorna och försvarsövningarna får vara någon annanstans och så. En annan fråga är ju vart allt regn ska ta vägen. Vi asfalterar allt mer. Mm. Vi får färre och färre receptionsytor. Och sen får vi också mycket mer stöd. Vi är ju så vana att när vi öppnar kranen kommer det rent vatten. Men nu de senaste åren i Östersund, Lund har vi plötsligt fått dålig vattenkvalitet och man får hämta vatten i tankbilar och så vidare. Är det här en fråga för regeringen? Att det borde, för det här är kommunalt ju. Ja, och det finns också till och med en EU-politik för vatten. Ja. Jag ska inte trötta er med det. Jag satt en gång och förhandlade EUs vattendirektiv sent på natten. Jag satt i EU-parlamentet. Mm. Och jag tycker att, för det här är ju också en internationell fråga. Vi delar ju vatten med grannländerna och liksom och så. Så att jag tycker att det här behöver en liksom, tydliga regler för vad man får göra för någonting och lagstiftning och så. Sen är det klart att kommunerna kommer sköta det praktiska. Och ibland har man en vattenförening som man äger ihop. Det har jag min lilla röda stuga uppe i Umeå till exempel. Och så. Vi talar väldigt mycket om att skydda haven, men vad gör vi för att skydda våra sjöar? Du var inne på Vättern. Mm. Men alltså, vem har det övergripande ansvaret? Jag får tala om att försvaret, ni kan inte göra det här, gruvorna, ni kan inte få göra det här, Vättern är alldeles för viktigt. Vem? Ja, det är ju regeringen som gör det. Det är regeringen som bestämmer att försvaret får göra det här. Mm. Och de här gruvföretagen, det går ändå upp till regeringen ibland. Mm. Och då tycker jag att man ska säga att de här viktigaste sjöarna som Vättern, de är riksintressen. Därför att de är vattentäkter. Och då ska det smälla högre. Då får man flytta på de andra grejerna. För att man inte ska förstöra det. Därför att sköter vi det där rätt så har vi den där källan i tiotusentals år. Och sköter vi det fel så förstör vi det för nästa generation. Menar du att vi är omedvetna om alltså att det, vatten är så självklart så att vi inte ens bör fundera på det? Så är det. Och många andra länder är det inte så. Men för oss har det varit det. Men det måste vi tänka om. Och då måste vi skydda vattnet hårdare. Vättern är ett otroligt viktigt exempel. Sen kommer vi helt nya utmaningar. När det regnar mer, då kommer vi få fler översvämningar. Och det kommer att skapa massa nya problem som man måste planera för och bygga för och sådär också. Om vi talar om de här stora klimathoten. Mm. Har vi en verklig beredskap för att isarna börjar smälta och vi får ett helt annat klimat och vi får varmare vintrar och så vidare. Nej, jag tror inte vi fattar hur långtgående det är. Alltså, jag kommer tänka på en märklig sak. Jag var på ett möte i Ystad och så skulle jag ta som ett exempel. Hela Vällinge kommun kan hamna under vatten nästan. Då applåderar publiken. de gillade det, men jag vet inte. Ja, men det gillar vi ju inte att de hamnar under vatten. Så, men det var en jävligt sen ursäkt. Ja, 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 ja. Men när man väl har dragit skämpet så tar man tillbaka det. Okej, okay, ja. Det är bra. Mm. Men det viktigaste är att stoppa utsläppen som förstör klimatet. Men även om vi gör det nu så kommer haven att stiga. Och det kommer att vara så att vi måste bygga på ett annat sätt. Vi får göra det. En annan sak som kan hända det är att vi måste bygga ett nytt utlopp från Vänern till exempel, därför att det är större regnmängder och Göta älv är rasrisk och sådär också. Just det. Mm. Flera av våra följare säger då ständigt att det är meningslöst att skicka in några frågor till politiker, för de svarar i alla fall inte. Men därför ska vi ge dig chansen med någonting som vi har kallat för spaden. För då spaden. Och det är alltså det handlar om ja och nej frågor och till hjälp får du den här strandtennisspaden. Mm. Som jag har målat med välsignad vänsterinriktad fackligt ansluten giftfri svensk färg. Vi hittar på ett nytt ord för varje parti som finns. Och du fick bli vänsterinriktad. Och du svarar ja och nej, och så börjar vi med den första frågan som är: alla medborgare ska kunna svenska. Det är jättebra om alla kan prata svenska, men jag tycker inte liksom att man ska. Det finns människor som kommer hit på ålderns höst till exempel och de har flyktingskäl. Och en del kanske inte lär sig svenska så bra. Målet ska vara att de gör det, men jag tror inte man kan kräva det som ett absolut krav. Vad missar man om man inte talar svenska? Ja, man missar ju allting. Alltså se på nyheterna och prata med grannen och vara med i föreningen och allting. Därför är det ju så viktigt att satsa på det. Men jag tycker det ligger mycket. Men är det, förlåt mig, ja. Men hela det här informationssamhället, jag menar, om du åker ut till Rinkeby eller till Rosengård och så vidare, så man frapperas av en sak, och det är det att varje balkong har en sån här satellittallrik. Mm.
Och det innebär ju att du kommer hit här och du ja, men om du bor i Rosengård så går du ner där och du handlar och du talar med människor på ditt eget språk. Du umgås bara med människor från ditt eget land och du tittar på tv-program från ditt eget land. Det är ju ungefär som Little Italy i New York. Mm. Att du har inget behov av att kunna svenska. Alltså jag har ju bott i New York och där tyckte jag det var så fascinerande. Och det tror jag vi kan lära oss av att i USA, man kan ju bli amerikan. Du kan bli amerikan, du kan invandra dit och godtas som amerikan. Det är ganska svårt i Sverige att bli svensk. Folk kommer alltid fråga dig, vad är du egentligen? Var kommer du ifrån? Eller så. Men du kan vara både och. Du kan vara svensk-amerikan. Du kan vara italiensk-amerikan, du kan vara arab-amerikan eller så. Och jag tycker att man kan vara både och. Man kan vara både kurd och svensk. Men helt självklart är det så att ska man leva i det svenska samhället, då måste ju människor kunna prata svenska. Så att man har mindre segregerat samhälle, bättre skolor, språkundervisning och så också. Men sen kommer de som säger liksom att ja, om det är någon som inte kan svenska, då kan de inte bo här. Nej, men kom igen då. Om det finns ett par stycken som kanske inte kan lära sig det från kommit på ålderns höst, men har flytt från något fruktansvärt, då tycker jag det bara är symbolpolitik. Fråga nummer 2. Återinför tjänstemannaansvaret. Nej. Separata badtider för män och kvinnor i simhallar? Normalfallet nej. Jag tycker vi simmar tillsammans i Sverige och det är så det fungerar i de flesta badhus. Mm. En del badhus har andra regler. Jag tycker inte vi ska förbjuda dem att ha det. Mm. Men det är normalt att vi simmar ihop. Men vad är inte normalfallet? Det finns till exempel ett bad som heter Storkyrkobadet här i Gamla stan. De har manskvällar och kvinnokvällar. Och jag tror de har haft det i många, många tider. Det verkar funka bra. Många tycker att det är trevligt. Jag tycker inte vi måste förbjuda det. Men om vi får ett barn med sexuella trakasserier och så vidare, så är inte detta en lösning? Nej, alltså då ska ju de som trakasserar inte vara på det badet. Det är lösningen. Medlemskap i NATO? Ja, du behöver inte visa. Nej, det är det. begränsa vinster i skolan? Ja, du behöver inte visa. Ja. beslutande folkomröstningar? Ja, det finns ju. Om grundlag. Fast jag inte haft någon. Men bör vi ha och kanske... Att vi har folkomröstningar. Ska vi ha fler folkomröstningar? Ja, jag tror att vi har lite för få. Jag var väldigt glad när vi vann den här folkomröstningen om euron. Det liksom, hela makten var ju för att vi skulle ha euro. Folket var lite klokare. Och sen har det faktiskt blivit mycket bättre att inte ha det. Och jag tror att för sådana här stora saker så ska man ha legitima beslut, så är det bra att ha en folkomröstning. Mm. Höja skatten för att höja pensionerna? Jag tycker att ju mer man tjänar, ju mer skatt ska man betala. Så mindre skatt för de med låga pensioner och mer för de med höga. Mm. Hårdare straff för sexualbrott? Ja. Slöjförbud? Nej, det ska vi inte ha. Avskaffa landstingen? Nej, alltså... I Stockholm? Ja, de är på goda grejer själva, höll jag på att säga. Men... jag tror att man måste göra om det där med regionen och landstingen. Men någon form måste man ju ha för demokrati över sjukvården. Sånt där. Fortsatt medicinsk åldersbestämning av ensamkommande? Ja, men då måste den bli riktigt tillförlitlig. Och det är den inte då. Den är otroligt godtycklig. Så att då måste den funka om man ska kunna lita på den. Tillåt medicinsk marijuana? Det gör vi faktiskt i Sverige. Vi har börjat... Ja, det finns några få fall. Ja, det finns några få fall. Men inte generellt. Nej. Och jag tycker att det ska vara Socialstyrelsen och läkarna, det ska vara kontrollerat. Det ska inte vara en smyg legalisering av narkotika, utan det ska det vara på medicinsk grund. Apropå det, en ny då, screening av alla män över 55 angående prostatacancer. När Socialstyrelsen säger att det är... De sa nej då. Ja, de sa nej. Och vi har sagt så här att de är nog bättre på att avgöra det än oss. Hade de sagt ja, då hade vi nog begärt att det skulle bli avgiftsfritt. För det har vi fått igenom vad det gäller mammografi och cellprover och sånt där. Det är några sådana här vänsterreformer. Men jag tror att Socialstyrelsen vet nog mer om det än vad jag gör helt enkelt. Sista frågan. Tror du på ett liv efter detta? Alltså jag tror nog inte på det, men jag är inte tvärsäker. Och jag tror att det är dumt att chansa på att det finns ett liv efter detta. Man ska nog leva nu. Är du troende på någon, i någon form? Nej, alltså jag går i kyrkan en del. Och min dotter sjunger i kören i kyrkan och min äldre dotter lät döpa sig här om året som vuxen och har liksom blivit troende med åren. Och jag har en väldigt respekt för Svenska kyrkan. Vad känner du när du sitter i kyrkan och
lyssna på sång eller predikan. Nej, men jag tycker att det är liksom så här eftertanke. Sen kan jag tycka att väldigt mycket är väldigt gammaldags. Och liksom bibeltexter och sådär, att det är ju symboliskt. Och så kan jag tänka liksom att det inte är vi som är mest gammaldags i alla fall. Eller att det liksom är att kyrkan måste vara modern och mer i sin tid liksom på något sätt. Och det tycker jag jag tycker Svenska kyrkan har rört sig väldigt mycket åt det hållet. Och sen finns det någonting som jag har en väldig respekt för. Det är att de alltid, alltså tider då många ändrar sig från att ha sagt att ja, visst kan vi ta emot flyktingar, det går inte alls, och tävlar om hårda tag. Ja, men då är kyrkan där sett, nej, tänk på de som är utsatta. Men det finns inget motsatsförhållande mellan den politiska åskådning och tron. Är det, så var det i alla fall inte för din mormor Sandro, han var både socialist och katolik. Ja, han var djupt troende katolik. Och jag tycker att mycket av det här kristna kärleksbudskapet och liksom respekten för medmänniskor, att det ligger väldigt nära mycket av socialismens värderingar. Eller det som är socialism för mig. Och därför tycker jag inte alls det är konstigt att människor är troende och vänsterpartister. Jag tycker att det är nog liksom, det är bra för Vänsterpartiet också. Vi har ganska många som är det. Imorgon så gästas vi av Centerpartiets ordförande Annie Lööf. Och med detta säger jag tack så hemskt mycket till Jonas. Tack för att du kom.